Men förut levde vi under lagen, men nu är vi satta över lagen. Och andemakten som använde lagen för att anklaga oss kan inte anklaga oss längre. Men så står det också om att Kristus är i oss. Vi är i honom och han är i oss. Och där finns det något intressant tycker jag att se. För var är Jesu kropp? Var är den någonstans nu? Ja, den är i himlen fysiskt. Och du är i honom, så du är satt i honom. Men han är i dig och din kropp sitter ju här. Här nere på jorden. Så din position är i honom och hans position är i dig. Det är ett byte av positioner. Och vi försöker så lätt i vår självrättfärdighet att lösa alla våra problem. När vi har någon som bor i oss som kan ta hand om det åt oss. Här nere så kan vi kämpa, vi kan ha problem, vi kan ha det tufft på alla möjliga sätt. Men vi är placerade i honom, där kan vi sitta i en vila. I en position av vila. Och så kan han få ta sig an problemen här nere. För du kan släppa loss Kristus i dig. Släppa lös honom. Och så kan du vara kvar i positionen av vila. Det står att vi ska vända vårt sinne uppåt. Så det här handlar om en själsligt. Att du vänder din själ och blickar åt ett annat håll. För själen, det är ju grekiska ordet psyke. Det är alltså lite av det som sitter mellan öronen bland annat. Men det är ju mer än det. Det är känslor, det är tankar, det är sinnen. Vi har våra fysiska sinnen. Men vi har också andliga sinnen. Precis som det lilla nyfödda bebisen använder alla sina sinnen för att lära sig någonting. De smakar på allt, de ser på mamman och pappan och så börjar de härma. De hör vad mamman och pappan säger och så börjar de härma ljuden de hör. De använder alla fem sinnen för att lära sig någonting. På samma sätt när du blev på nytt född, en ny skapelse, så måste vi använda våra andliga sinnen och träna upp dem. Precis som det lilla barnet tränar sina fysiska sinnen behöver vi träna våra andliga sinnen. För du har fått ett hjärtats ögon som behöver ljus. Paulus ber att må era hjärtans ögon få ljus och så vidare. Du har en andliga öron som kan höra andens tilltal. Du har en andlig näsa som kan lukta vad det är för ande bakom en situation, ett sammanhang eller det en människa säger. Förmågan att urskilja andar, det kan du göra med hjälp av din andliga näsa. Du har smak, du hör om förkunnelsen, smaka gott. Smaka och se att Herren är god. Är det gott eller smakar det illa? Går du därifrån med en bitter smak eller smakade det gott? För Guds ord är som honung. Så smaka och se att Herren är god. Du kan pröva med hjälp av de andliga sinnena. Men när vi tränar våra andliga sinnen så kan vi ha blicken fäst där uppe. För det är ju inte fysiskt utan andligt. Och du är i honom. Där kan du sitta i en vila, i en härlighet. Så du kan sitta och njuta av närvaron av Fadern, för du är placerad i Kristus vid Faderns högra sida. Du kan höra Guds andetag, hans hjärtslag, när du stillar dig inför Gud. Du kan njuta närvaron av Fadern. Men han är här i dig på jorden, så du kan släppa loss honom. Sen är det så att Jesus är satt i himlen. Han sitter. Så när vi är i honom så är vi i en position av vila. För när man sitter så vilar man ju. Det är stolen som bär dig just nu. Och varför har Jesus satt sig? Jo, för hans verk var fullbordat. Man sätter sig när arbetsdagen är slut. Det är ju då man sätter sig. Hans verk var fullbordat och då satte han sig. Och det vittnar ju om att vi, så som Gud har vilat från sina gärningar, så ska vi också vila från våra, står det i Hebreerbrevet kapitel 4. Det är dags att komma in i en vila. Sluta med religiösa prestationer. Komma in i vilan och låta han som bor i oss göra jobbet. För han är i dig för att ta hand om det som är här nere. Och du är i honom för att vara i en position av vila. Är det inte gott? Jag tycker det är fantastiskt. Han är i dig i hemligheten, säger Paulus. Så här står det i Kolosserbrevet också, kapitel 1. Ni kan slå upp kapitel 1.
Pratar jag tillräckligt högt, Anita? Ja, vad bra. Du hör mig bra, ja. Kolosserbrevet kapitel 1 från vers 25 tänkte jag läsa. Dess tjänare, församlingen handlar om här, har jag blivit genom det uppdrag som Gud gav mig för er skull att överallt predika Guds ord. Den hemlighet som varit dold genom tider och generationer, men nu har uppenbarats för hans heliga. Gud ville visa dem vilken rik härlighet denna hemlighet är bland hedningarna. Kristus i er, härlighetens hopp. Honom predikar vi genom att förmana varje människa och undervisa varje människa med all vishet för att föra fram varje människa som fullkomlig i Kristus. För det målet arbetar jag och kämpar i hans kraft som verkar mäktigt i mig. Det är hans kraft. Det är Kristus i oss. Det är hemligheten som har legat dold i tider och släktled, i generationer. Men nu har det uppenbarats. Vi vet att det är det handlar om. Här har vi kärnan av evangeliet. Kristus i dig. Det handlar inte om dig längre. Det handlar om han som bor i dig. Jag kommer inte ihåg vem det var, men det var någon av de här trospredikanterna. Om det var, kanske var T.L. Osborne, kanske någon vet vem det var, då får ni rätta mig. Men han skulle be för någon och så, som hade någon demonmanifestation av något slag. Och så skulle han be för den här killen och då sa, uttryckte den här demonen att du kan inte kasta ut mig, för som det står i skriften så måste man fasta och be för att kasta ut en sådan. Och då svarade predikanten bara att han som bor i mig har fastat i 40 dagar och han har bett. Och så kastade han ut demonen. Det handlar om han som bor i oss. Det handlar inte om vad vi kan få till, det handlar om vad Jesus har fått till. Det är i hans kraft vi verkar. Yes. Och det är lite som det här med, jag vet inte om jag använt den här bilden innan, men om ni tänker en sån vattenslang. Ju hårdare du håller slangen, desto mindre vatten kommer det. Men när du släpper taget, då kan vattnet flöda. Så han som är källan, den eviga källan i dig, det ska strömma floder eller strömmar av levande vatten ifrån ditt inre. När vi släpper taget, när vi släpper krampen där vi försöker få till något och sätter oss i den där positionen som vi ska vara i den där positionen av vila, vi satta med honom i himlen, då flödar vattnet. Det är det dopet handlar om också. Dop betyder att vara neddoppad, nersänkt. Det finns ingenting av dig som inte är nersänkt i Kristus. Det är ingenting som sticker ovanför ytan, om man säger så. Det är inget som sticker ut. Du är fullständigt i Kristus. Och det ger dig också en helt annan position inför Gud. För Kristus är fullständigt rättfärdig. Och du är i honom inför Fadern. Det finns ett ord i Bibeln som vi ibland kanske använder på ett konstigt sätt. Och på svenska så är ordet måttstock. Och ibland, eller rättesnöre är också en översättning av det här ordet. Och ibland så säger vi att Bibeln är vårt rättesnöre. Och så säger vi det på ett sätt där det handlar om att man måste leva rätt och absolut inte få göra fel. Och så blir det en lagisk underton i hela budskapet. Att Bibeln är vårt rättesnör och jag måste förmana dig hit och förmana dig dit. Och så blir det en lagisk ton av det hela. Men det här ordet rättesnör är väldigt intressant. Det heter kanon på grekiska. Vi säger att Bibelns skrifter är kanoniserade. Det kommer från just det, kanon. Men ser man vilka sammanhang som det grekiska ordet kanon används i Bibeln, så används det inte om Bibeln själv, utan används om evangeliet eller om Kristus. Han är vår kanon. Han är vårt rättesnöre. Han är vår mätsticka eller vår måttstock.
Och jag ska förklara här ännu tydligare. I gamla testamenten när de byggde templet så mätte de i kubit, står det i våra äldre översättningar i alla fall. 50 kubit eller 30 kubit, 100 kubit. Vad kan man undra, vad är det där kubit för något? Ja, det var en armslängd från armbåge till fingertoppar. Men om jag då använder min arm och mäter med och sen kommer du med din arm och mäter så får vi ett ganska snett hus. Det går inget bra. Så man måste ha ett enhetligt mått. På engelska så kallas en sån här linjal kallas för ruler. Och det kommer av att man tog måttet från härskaren från början. Det var den som var härskare i riket som man använde den armlängden och så gjorde man en måttstock efter härskarens armmått. Och så använde man det för att bygga allting. Och precis så är det för oss också i kristenlivet. Kristus är vår måttstock. Han är härskaren, the ruler, vår kung. Och det är hans mått som gäller. Så när vi lägger vår synd i ena vågskålen och Jesus rättfärdighet i den andra, vad väger tyngst? Ja, vår synd väger ingenting i jämförelse med hans rättfärdighet. För det är den som tar hela tyngden. Han är vår måttstock, han är vår kanon. Han är vårt rättesnöre. Det blir en helt ny förståelse av det här med rättesnöre. Och varför säger jag det? Jo, för att det är så lätt att vi börjar läsa Bibeln som en lagbok. Om hur jag ska leva rätt eller inte leva, eller hur jag inte ska leva fel och så vidare. Men Bibeln säger i första hand att den är ett testamente och den ska i första hand läsas som ett testamente. Vi kan dra visdomar och få livsvisdomar från Bibeln hur vi ska leva våra liv, ja. Men i första hand så ska den läsas som ett testamente. Vad har jag fått i honom? För annars är det så snabbt att man snubblar in i gärningslära och lagiskhet. Paseando ayer por la calle me encontré a tu alma anestesiada.